Hagge, klar för ÖSK i 2 år. Berätta om känslorna. Känns jätteskönt, jättebra. För att fortsätta här 2 år till. Så det var vad jag hoppades och det löste sig till slut. Så efter ytterst lite förhandling. Har du gått superfort eller? Ja, de kom med ett förslag och jag försökte ge ett motförslag. Så sa de nej och sen skrev jag på. Så det var jag nöjd med. Och ditt motförslag, det var rimligt eller? Nej, det var sjukt högt. Men jag måste ju försöka. Nej, det känns bra. Och 2 år till kanske man slipar sina färdigheter lite till. Och kanske utvecklas ännu lite. Vi har en bra tupp och bra tränare. Så ja, det känns bra. Är det främst Sköldmark du har pratat med? Eller har du även liksom haft snack med tränartrojkan? Den här gången var det bara Magnus. Men du vet kanske vad Axén och Axel vill också? Nej, det vet jag inte. Men skulle inte de vilja det så skulle jag väl inte vara kvar. Förmodligen så. Så de är väl hyfsat nöjda i alla fall kanske. Mm. Säsongen hittills då? Det har blivit väldigt mycket speltid här på slutet. Om du skulle säga någonting om ÖSKs trupp i år och känslan i gruppen och sådär? Den har ju varit relativt bra. Vi gjorde ju en verkligt dålig start och det är klart att alla lag får sin törn när man har den starten självklart. Men det känns som att vi är på gång. Vi har 3 raka nu tror jag utan förlust och 2 vinster. Så att, nej, 1 vinst. Ett kryss där så... Ja, det är bara mosa på. Vi har en match kvar innan uppehållet. Halmstad, otroligt viktig match. Så det är bara full fart. Det var en speciell situation hemma mot Sundsvall när publiken ganska tydligt nästan ropade in dig. Hur upplevde du det där från sidan? Både och. Dels var det ju så att publiken kanske hade förväntat sig att vi skulle ha matchbilden lite grann. Och Sundsvall kom in och nästan dominerade mot oss och hade all boll. Sen blev det väldigt konstiga saker i försvarsspelet. Det var lite individuella misstag och sådana där grejer som gjorde att stämningen var inte så bra egentligen på läktaren. Så då försökte de väl hitta någonting bra och då hittade de mig där ute. Så tackar man ju självklart genast för det. Men ja, det var en speciell situation. Men det var kul på det sättet också. Ja. Men du är lite medveten om din roll som att vara en av dem som bär upp klubbmärket på ett ganska tydligt sätt. Ja, det har blivit lite så. Både sett till min spelstil kanske och att jag är här från Örebro och född här. En blandning där. Så, ja, vi har väl inte så många kanske i laget som är så. Men ja, det har blivit så. Och det är mitt sätt att spela, då får man köra så. Vad känslan inför imorgon då, Halmstad hemma? Det blir en jättetuff match. Halmstad har precis som oss blivit lite bättre på slutet och spelat lite stabilare. Så det blir en jättetuff match. Jätteviktigt. Vi ska försöka gå in full fart direkt och få en bra start. Sen får vi ta det ut efter det.